lyfta vad de ska lyfta dem. Alexander Siding. Nu snackar vi alltså 240 kilo. Hela vägen över och det ska vi hela vägen tillbaka och hämta de fantastiskt tunga 160 kilos väskorna. 320 kilo! Fattar ni att det hänger i fingrarna? Och det är inga remmar och grejer här. Det här är ju ofattbarstarkt. Utan här är det handkraft, balans, stabilitet och mjölksyra i underarmarna. Och där är han uppe med hela ekipaget. Glöm inte bort att andas, aldrig måste andas och läsa med syra. Kämpa hela tiden ut. Ta på magnesia på händerna så att inte ska halka. Och nu kommer de riktigt stora tunga väskorna. 320 kilo, 160 kilo i varsin hand. Med syran och bråkar Alexander Siding. Det är en fantastisk insats här. Kom igen! Och det är fingrarna som är vita. Och det är en applåd till Peter. Sant att den bästa kompis var Dr. Mugg. Kanske. Är redo? Dr. Dreadlock! Daniel Lindqvist! Och där är han! Och där slöt det i fingrarna. Det var vänsterfingrarna som rätade ut sig. Och det är ditt grepp på gång och den kommer att gå hela vägen. Och där är det
Och då ska vi till de stora. Lennart Fredriksson, jag sitter där. Han kom dit. Han har tid på sig att återhämta sig och ta decimeter för decimeter. Forever!
Jävlar, han är laddad ut i fingerspetsarna. Och där är Marcus som går! Håll igång nu, Marcus, hela vägen. Kom igen, Marcus, jättebra! Håll igång, håll igång! Ja, och då är det skolväskorna. Och nu måste vi heja på stor Marcus här. Och man ska få med sig de här 320 kilorna över. Marcus Eklund på de stora väskorna, 320 kilo, 160 kilo i varsin hand. Där är de i luften och Marcus promenerar. Det är enorma vittor här. Det är helt otroligt att Gurra kunde komma över med det här. Fantastisk prestation! Jubilerande strongman-tävlingen.